Ett genomgående tema i tråden om Radio Howdy på Woffs forum, som jag inte får skriva i, är missförstånd. Vilken kritik har egentligen riktats mot Woff? Bland annat har min kollega John nämnt att Vovos modereras mer välvilligt än skeptiker, vilket jag inte tycker är speciellt konstigt. Skepticism är något negativt, ett avfärdande av en föreställning. I så stora grupper som vi pratar om här, flera tusen personer, går trivsel först. Om jag får tala för mig så kokar det faktiskt ner till just det här. Om man bara flummar till det lite, finns ingen kritik. Det här strider mot min uppfattning om vad skepticism är, men det här är ingenting att bråka om. Det är när man pratar med människor som tycker olika som man växer. Eftersom resultatet av att föra Vovo vidare på ett mer luddigt sätt i jämförelse med ett mer beslutsamt sätt är detsamma, så finns det ingen anledning från att avstå att kritisera något av sätten. Så även om jag erkänner den extra ödmjukhet som jag tror på Gud har i jämförelse med Gud finns, så är båda ett uttryck för ett vurmande av en grundlös föreställning om Gud. Men eftersom jag bara kan tala för mig så tänkte jag förklara mitt utlägg i Radio Howdy avsnitt 120. Så här sa jag. Och ja, det vart ju en liten... Vad brukar man säga? Shitstorm, kan man säga så. Ja, kritik blir ju lätt känsligt, men det måste ju ändå vara okej att man tycker olika. Det är svårt att ta kritik och det blir lätt personligt. Jag måste rätta att jag sa i förra avsnittet att Woff inte gillar att man diskuterar religion, och Woff låter hälsa att det är okej, vilket givetvis borde vara. Det som jag reagerade på var att man hade stängt vissa diskussioner med hänvisning till att det är religion som har diskuterats. Men trots allt, religion är pseudovetenskap, trots att det dessutom också är en livsåskådning. Och sen så har det också sagt oss att man inte borde prata om Woff när kritiken av Woff nyss har aktualiserats av en konflikt, vilket jag tror lite gärna var fallet när vi tog upp det här. Men våra grundläggande invändningar finns ju ändå där, och de måste vi naturligtvis få prata om. Men visst finns det friktion, för det finns ju exempel på där man på Woffs forum påstår att humanister är fundamentalister, och det är förmodligen för att humanister inte kompromissar på sin skepticism mot övernaturliga väsen. På samma sätt som det finns väldigt många alternativmedicins anhängare som anser att Woff är fundamentalister för att Woffar inte kompromissar med sin skepticism mot alternativmedicin. Ingen gillar skeptiker helt enkelt. Att vara skeptisk och att delta i en popularitetstävling är inte samma sak. Jag fastnade faktiskt för ett citat som ganska nyligen postades på Woffs forum, och det står så här, citat: "Även om jag ställer upp på det mesta som humanisterna representerar så är jag bara medlem i Woff. Varför? Vet inte riktigt, men de humanister som jag stött på inom skeptikerrörelsen har inte direkt gett mersmak. Inte sällan upplever jag att en del humanister är lika rabiata och onyanserade som vilken religiös sektmedlem som helst." Slutcitat. Och alltså, man kan ju alltså säga att en humanist är för en woffare vad en woffare är för en alternativmedicinare. Ingen gillar skeptiker, och woffare är naturligtvis inte immuna mot det. Men en skiljaktighet som jag tycker ligger i grund och botten, det är ju vetenskapssynen, när teismen illustrerar den så snyggt. Om nu Gud på grund av sin transcendens inte är tillgänglig för granskning, så räcker det att falsifiera det som har tillskrivits honom. Att ha transcenderat naturen kan både sägas betyda att man inte finns på riktigt och undergräva evidensläget för den som gör påståendet från början. Vi kan inte bilda vår verklighetsuppfattning på att man ska tro på allting som inte går att motbevisa, speciellt inte när vi har att göra med så pass osannolika väsen som gudar. Att tillåta sig att resonera så där bakvänt spiller ju över på andra vetenskapliga discipliner, för även när det gäller jordens ålder så kan ju en grundlös ad hoc-hypotes förklara 5,4 miljarder år som en ogiltig siffra till förmån för 6000 års hypotesen, och att den hypotesen formuleras på ett sånt sätt att den inte kan motbevisas borde ju då antingen leda till slutsatsen att jorden verkligen är 6000 år gammal, eller så borde det generera en bevisbörda hos den som gör påståendet. I ena fallet hos den som tror på Gud, och i andra fallet hos den som påstår att jorden är 6000 år gammal. Men om man då anser att det leder till en bevisbörda hos den som gör anspråket, då resonerar vi likadant där, och det tycker jag man kan göra konsekvent oavsett om det handlar om gudar eller om någonting annat. Jag diskuterar ju också lite grann med några... Därmed är frågan utagerad för min del. Lyssna gärna på Radio Howdy på iTunes eller på radiohowdy.se. Mycket nöje!